Detta är Canvas startsida. En översikt över de kurser du har som favoriter. Ett sånt här block är alltså en länk till en kurs. Här ser du själva kursens namn. Här finns kurskoden. Och där under finns ett antal ikoner. Och i det här fallet så står den etta. Det betyder att jag har ett nytt oläst meddelande i just den här kursen. Olika ikoner kan visas beroende på vad det är för typ av kursmaterial och vad som händer i kursen. På höger sida finns sånt som är kommande eller aktuellt, ungefär som en att göra-lista. Och den visar då ett sammandrag ur olika kurser. Om du är lärare i en kurs och har rättighet att bygga material så kan du också ändra den här bilden. För att ändra den bilden så går man in i en kurs och sen så går man in i dess inställningar. Där hittar man det. Det är inget jag ska visa nu. Däremot så kan man alltid ändra färg på det här sättet. Om det finns en kursbild så är den samma hos alla. Färgen däremot är ett individuellt val. Det kan till exempel vara så att mina högaktuella kurser, där väljer jag rött eller något sånt. Men det syns bara hos dig själv vilken färg du har valt. Under kurser så listas alla kurser som du finns med i. Och längst ner, det kan vara så att du behöver scrolla ganska så långt ner om det är många kurser som du är med i. Då finns alla kurser. Om man klickar på den så har man då möjlighet att välja vilka kurser som ska synas under översikten. För att på så sätt välja ut några favoriter. Jag vill ha den och den och den. Om jag då klickar på översikt igen så får jag bara de jag har favoriserat. Kalendern visar en översikt av kursmaterial som har ett datum kopplat till sig. Och det visar då över alla kurser som du finns med i. Här kan man stänga av för vissa kurser om man vill det. Och är du också lärare i en kurs och du behöver kunna ändra datum så kan du antingen göra det inne i kursen. Du kan också dra och släppa för att justera ett datum. En liten varning dock att inte göra det vid fel tillfälle. Inkorgen är Canvas egen e-posthantering. Där kan du skicka till kursdeltagare eller till lärare i kursen. Under Commons finns andra lärares kursmaterial att använda gratis som de har delat med sig av. Likaså kan du dela med dig av ditt kursmaterial om du vill det. Under hjälp så finns det mer hjälp att få när det gäller hur Canvas fungerar. Den här sista lilla symbolen gör bara så att den här huvudmenyn blir ännu mindre så att den tar bort texten där.